Alltså vet ni hur mycket det blåser där ute nu? Kolla här. Ser vi, ser. Ser ni? Fett mycket vind. Och tjena till Nyan TV faktiskt. Som sagt, jag åker imorgon, så det här kommer bli en kort video. För den roliga resan börjar imorgon. Ja, imorgon fredag den 13. Men ska jag åka fredag? Men det är det handlar om, det är väldigt viktigt. Alltså det är en 100% viktig resa. Alltså ni kommer se mig glida mycket med den här brädan. Och jag kommer det är det grejen jag ska med mig imorgon. Imorgon vaknar jag jävligt tidigt. Jag kommer ta bilen från Falkenberg, köra ner till Malmö för att ta tåg till Köpenhamn. Sen flyger jag från Köpenhamn till London. Och från London till LAX. Och i LAX kommer jag ta ett flyg till San Diego. Och jag kommer vara i San Diego. Och kommer jag ta mig till Mexiko. Jag ska alltså när jag är ute och liksom ska se nya platser, se whatever, så är det. Det är den alltså, den. Och så brukar jag ha på mig det här. Det där är bra kompos alltså. Så jag kommer göra den. Mitt i kaoset, mitt i packningen. Här ser ni. Så jag tar in den väskan. Snurrar den så. Så blir det nice and smooth. Så kommer den så. Då stänger man den så. Där ja. Ser ni. Alltså det är det viktigaste att jag har med mig. Det är min långbord alltså. Utan den alltså. Uff, det blir inte riktigt Nyan alltså. Alltså jag ska dit och softa, resa och göra ett uppdrag. Det är det. Kläderna ska in i väskan. Jag är ganska säker på att allting kommer få plats liksom. I min väska. Så ja, så länge jag liksom kommer till LA så är jag nöjd.